Charles, foutre tout ça. Je suis méchant. Je peux pas être ça méchant. Enfin, je peux t'en mettre. Oui, tu peux dans ce cas-là. Je vais à la même taille. Excuse-moi. Mourite! Trina! Yay! Ce matin. Donc ça, j'ai essayé de s'en bien. Chine. Chine. Ah, donc t'es. Ok. Chine. Merci. Chine. Well, at least they know not to mess with us anymore. Maybe that will bring in the cool kids. Bring in the cool kids. Oh, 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 oh. Eat this. Vamos a ver si se ve. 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 I think I'll use it. It's all right, it's all right. I think I'll use it, it's all right. Sleep behind that, I don't know, right or wrong. Sit there. Look back. Je vais te laisser faire ça, il y a bien. Je vais te laisser ça. T'as sport pila. Devastate the super bean. Eat. Wah! Johnny! Come on, John. Come on. Hey, no. So, Saks, I want. You have a good idea. Walk time. Styra här har kontrollen för krångel är inte så styra. Move it!
Dentro. Och så åker ner. Sist som vanligt. Som alltid. Därför jag kör ensam på sitt basist. Hela. Trött på sig. Trött på sist. Move it! Kör på det! Trött på sig. Trött på sist. Ja! Ja! Kör på det! Nej! Kom nu med! Åh, kör då! Kör fort och fan! Vad är det? Kör fort det! Kör fort det! Gasa! Fan snabbare än bilen än jag. Sådär är det. Kör då hörde! Kör då bilen! Gasa! Vad är det? Var säker pojkar, vad ska du? Fan då! Fan då! Krascha för mig, klart. Ja, så drar du. Ja. Thank you! Yay! Medicin. Kör fort då. Gasa på mattan. Men här har jag bara segbil. Segbil. Nu är sportbilen också. Varför var det två? Varför två varför? Fan då. Nej. Bort. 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 Gud! Fan då, kör! Ja, sista målet. Sista målet. Jag tror att det var sista hela tiden. Jag tror att det var sista hela tiden. Så på sist här. Wow, jag kan inte köra. Jo, för mig är det som det är. Tål inte att vara sist här. Så trött på sist här. Hej! Vad fan då? Jag slirar ju bara den här skitbilen. Skitbilen som jag slirar. Snabbare bara. Vad seg blir den här? Vad seg den här bilen? Jag har inte uppgraderat den. Den är inte uppgraderad ens. Jag har inte uppgraderat den här bilen. Turbo och den där. Det här är min bil. Det här är min bil. Jag ska få upp det. Det här är uppe. Det här är uppe.
Oh, that's smart. Oh, he's dead. Oh, well, that was never better. Kom inte sådär fram den här skitbilen. Skitbil är det. Ska du köra? Ska du köra? Kör fortare! Kör den. Jag slirar den här bilen. Jag har ju uppgraderat den här bilen. Jag har ju fan uppgraderat den här bilen. Jag har ju uppgraderat den här bilen. Kanske också. Men fan då! Får åka ner också. Fan då. Kör då. Därför jag kör race ensam. Slipp vara sissel. Men kör då! Måste i mål! Move it! Fuck off. Bort från här. Ja. Det går inte för det är någon gång. Visst. Vi har svarat automatiskt. Man kan inte knocka om det är automatiskt. Open wheel race är bra med knockar. Rockstar i Orsa har man inte kan knocka. Nice alltså. Då kör jag fel. Fan. Här ska vi busa. Kör vi starta race? Oj. Vänta.
They know some days. And then Lucy's. Jag har en GTA-poster på väggen. Jag har skickat invite. Jag har skickat invite. Får ni fan att testa nya bilarna? Här! Det är ett av dem. Helvete.
Anything I'll tell over me. Oh. Go. Shut up! Ah! Pass it there! Pass it to us! Kill him up! He's hiding in it! It means someone at all. No. The open window is also not all. Means to him. Cosa? No. Ok. Feliz año, Frogo. Feliz año, Frogo. Cosa. Heyo. Cosa. No me tolas, me tolas. Flew out of here. Some music. They're cute. Some bigger flare. Diga flera. Bueno, ya, no, tricky un poco de bromas en la santidad. Más tricky un poco de bromas en la santidad, porque ocupa más dinero. ¿Espera para? Mi se quema, no, ciao. Ciao, lo prende! Dove devo stare? Dai, che non puoi fare. Non si fa male. Flora en framdel. Och där flög jag nästa del. Det var extra busigt. Så har man ingen kontroll alls. Ja,
krascha också! Bara krascha också! Äntligen kommer jag att komma ifatt! Äntligen kommer jag ifatt att krascha här! Så uppstressad så kraschar! Fan då! Krascha här också! Äntligen kommer jag ifatt nu! Kommer ifatt så kraschar jag! Krascha här! Fan, jag kan inte köra! Jag har ju däck kvar här! Varför blir det extra grej bort? Blir det extra grej här borta? Vet du varför det blir så här konstigt? Och så backa hit igen. Vet du varför man måste backa? Man måste backa hit. Där flög jag ner. Klockan och allt. Försöker köra ifatt här, då klockar jag bara. Äntligen kommer jag ifatt, så klockar jag. Så kommer jag sist igen. Se på videon. Så får se hur man trycker på båda. Man trycker på båda bromsarna samtidigt. Det går bara en video. Trycker på båda. Tar för lång tid. Man kan spola framåt. Jag trycker på båda bromsarna samtidigt. Jag glömde att jag hade boost. Nu spår jag. Glöm alltid bort att jag har boost. Glöm alltid bort att det är boost på den här bilen. Kan inte heller köra. Fan, jag vet inte varför det blir så här konstigt i målet här. Måste backa tillbaka. Så kan jag ta en checkpoint här. Kör fast också! Lite senare. Lite senare. Lite senare. Lätta svängar, hör jag. Lätta svängar när man vet hur man gör.
Se pone bien, no se va. How to make it. Let us swing the bromsarna samtidigt. Ha! Klar, wee! Let us swing the Så här gör man. Sliter mycket med däcken. Kör över en timme bara för att man testkör. Så har jag mitt nya race. Jag lyssnar inte. Jag skrev det i på Insta. Ska vi insta gruppen också? Här lägger vi på den här. Jag bygger hur jag vill. Kör då, Fredde! Gasa, Fredde. Jag bygger hur jag vill! Pang! Då skrälar hela det var. Bygger hur fan jag vill. Mitt sätt. Ingen vill se hur jag bygger. Jag bygger hur fan jag vill. Måste i mål för fan! Måste i mål. Kör för det! Fastna inte då! Fast också! Särbil. Musik trace, yo, Musik trace, la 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 la
race, det var så busigt. Där fick ni se mitt nya race. Välkomna att testa. Hallå, hur mycket? Varför sover du? Too late. Sleeping time. Och du kan inte ligga och sova. Godnatt och hejdå. Du kan äntligen sova. Hej. Klockan 12. Gå hem mycket. Klockan är 12. Ja. Så upp klockan 6. Jag. Jag måste göra det först. Innan jag kan sova. Imorgon ska jag äta glass. Ja, men jag är självlärd, så jag har ingen idé. Jag är självlärd, så jag vet vad fan som vill. Terminus! Mitt där var mitt busiga race! Välkomna att testa! Bye bye!